Harry, typ funka. Ofta det typ funka. Nej men, va? Alltså du, skjut mig. Alltså du, skjut mig. Alltså. Alltså. Hallå där allesammans och välkomna till Fall Guys på Nintendo Switch. Det är jävligt bra kvalitet alltså, wow. Inte seriöst. Ja. Alltså kolla liksom alla animationer, alltså det de har gjort typ, oj, alltså det är så svårt att... Aj, paus. Alla animationer har de typ så här. Kolla, om man tittar på alla gubbar som springer runt mig, så har de typ så här, så går de typ i så här i 3 FPS. Disconnectad. Det är ett skämt. Nej. Ja, jag kan inte. Ja, men du skämtar ju eller? Connection to unstable. Men alltså om connectionen vore unstable, då borde jag ju typ hängas ut ur samtalet också. Alltså Harry, det går inte superbra för mig här. Typ flyg åt alla håll. Nej. Nu ska vi prova en grej, för jag kopplade in min Xbox-kontroll med, alltså med de här USB-uttagen som är på sidan. Ja, de kanske bara är typ tangentbord och sånt, men vi ska prova om det fungerar. Nu har jag min Xbox-kontroll här i handen. Kanske det är lite enklare att spela med den. Snälla, säg att det fungerar. Snälla. När får du, måste du kunna agera snabbt för. Nej, det fungerar inte. Här är det ju... Vänta, den här som första bana. Men det är så få som är vidare. En är redan ute, okej? Men det måste vara en bugg. Alltså, det är så pixligt han liksom. Han åker ut alltså, precis det. Alltså, du förstår inte. Alltså, det är liksom pixligt också. Alla så här konturer är så här alldeles pixliga. Okej, jag kommer med Pete i alla fall. Wow. Åh, vänta, det är inga grejer här. Det var ju nice. Okej, alltså eftersom att jag tycker att det är väldigt svårt att springa rakt här med den här... Alltså, du är längre fram än mig på riktigt. Ja, och jag spelar på lite... Fan. Kolla bara på den här kanten här. Kolla på det här slime som rinner ner. Alltså det är pixlar som rinner ner här. Man ser inte ens att det är slime. Det är bara pixlar som rinner på sidan. Jag tror på riktigt aldrig. Jag tror på riktigt aldrig någonsin. Du är det jag lägger också by the way. För att jag... Nu åker jag ut. De där gungorna som du... Oh shit. Vilka små slurkar som är här. Du, jag ska inte springa på de här smala plattformarna. För att det är otroligt... Ja, nu gör jag det ändå. Jag ska börja grabba folk. Det är otroligt svårt att... Jag är trött på vad the nice guy alltså. FPS. Wow, jag hoppade i luften. Jag kom till femma. Va? Harry, jag sprang av kanten men lyckas hoppa i luften. Okej. Okay. Ja. Jag kommer gå vidare. Okej, nu kör vi här. Nu ska jag se om jag lyckas ta över vägen här på Nintendo. Okej, jag studsar en extra gång för att vara säker. Där har vi Hartis. Kellprutt, jag kommer inte över. Åh, nu är jag på de här stockarna som svingar. De här repen har hitbox. Jag bara utgick från att, det här, att de här repen inte ska ha hitbox. Nej, det där, så ska det inte vara. Oh shit, jag kommer inte kvala. Jag kommer åka ut, hejdå. Ja. Jag åkte ut, hejdå. Prutt. Gud. Alltså. Oh, hoppla, yes. I'm in the rör. Okej, guldrör är det nu då för fan. Men så oh, jag rätt. Yes, guldrör till mig också. Wow. Jag måste vara den enda som spelar på Nintendo. Det kan ju inte vara någon. Ja, jag som... lagt den nästa. Oh shit. Det kan ju inte vara någon som frivilligt spelar på Nintendo. Alltså, du skulle ha sett det där. Då. Jag hoppar på en vattenballong och flög till Narnia. Gjorde du det alltså? Harry, alltså jag bor inte jättelångt. Harry. Jag såg på TikTok någon som slutsade på en vattenballong och tog sig upp över den här stora väggen. Jag lyckas inte ta tag i den där, okej, okay, nice. Jag tror jag kan kvala etta. Eller så blir den här men... till valen. Kisskorv. Tror du? Men jag tar ju röret, snälla. Du är enklast kvar. Inte choka. Vigla din kontroll nu. Inte choka nu. Alltså det funkar typ. No choke. Eller så är det bara... Och dyka. Lurerier. Här brukar jag alltid träffad av ett
Antingen så får jag en frukt i huvudet eller så får jag en jävla nöt i huvudet som hoppar som en jävla... Jag brukar alltid bli snärtad av den här plingplångaren. Jag snubblar då. Men alltså hur kan jag alltid bli utskjuten? Alltså det är ingen annan som blir utskjuten, det är bara jag. Alltså jag skojar inte. Och så var det någon nisse som stängde dörren. Alltså hur kan man vara så jävla tät? Men alltså sluta stänga dörren. Alltså varför? Men alltså folk är ju helt täta i huvudet. Harry. Åh nej Harry, det här är inte bra. Det var någon som stängde dörren för mig 10 gånger. Nästan. Ja, det ser inte ljust ut. Nej. Om du hade tagit... Eller nej. Nej, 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 inte ut på kanten. Harry, Harry, Harry. Harry, typ funka. Ofta är det typ funka. Nej men... Va? Alltså, du sköt mig! Alltså, du sköt mig! Alltså... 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 Nej, på riktigt eller? Ja, det var första så vi får lämna. Ja, den som inte säger att jag inte har otur kan ju dra åt helvete. Alltså, wow! Mm, sisa. Balansbräda, eller vad är det? Gungbräda, typ. Det är balansbräda eller gungbräda, något av det. På svenska, det kanske är båda. Du Harry, det är en Big Yeetis i slutet, ska man ta den eller? Hallå? Ja visst, jag brukar ta den tror jag, men det brukar inte gå jättebra. Inte på den här banan i alla fall. Nej, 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 nej. Don't underestimate the things that I will do. Oh, kak. Kom igen nu. Chippy und kaki in chippy kaka land. Alltså folk är ju riktiga pantburkar. Varför går de så snett? Jag struntar i Jesus. Är jag före dig? Är jag före dig? Förstör jag alla mina chanser? Är jag framför dig? Ah, spring! Snälla, balansera ut er! Bariparumpa, baribarumpa, baribarumpa. Jag kommer gå vidare. Ja, jag kommer inte gå vidare. Jag ligger sist, tror jag. Kanske inte riktigt sist, men mig. Jag ligger inte bra till, ska jag säga. Men då kan jag stå emot den. Kom igen! Jag måste ta hit, det är nog min enda chans. Jävlar, du... Wow. Okej, Harry, du måste få en perfekt träff nu. Ja, det där var en ganska bra... Det var en ganska close call, skulle jag säga. Ja. Nu måste ha tur så att alla är kompetenta. Snälla. Nog. Snälla! Harry, det där är ju ingen mening att gå på, eller? Nej. Okej, Harry. Ja. Nu. Nej, om min matte stämmer så kommer jag inte, nej. Åh, oh, det är den här. Lite säker. Ja, och nej, okej, den här banan är svår på Nintendo. Den är det? Mm, lite. Nu ska du se mig slå världsrekordet. Mhm. Då får du... Då får jag zooma in på dig om man ser dig i liksom fjärran. För jag antar att jag kommer vara längst bak och du kommer vara längst fram. Okej, vigla din kontroll, eller vigla din joystick. Ja, det hjälpte inte för det var en snubbe som stod i vägen. Oh shit, nej det här blir ingen världsrekord. Det är det inte. Man ska, nej, jag vet, man ska vara i luften så lite som möjligt. Går det bra för dig eller? Ja, jag hade tänkt svara ja, men precis när du sa det så hoppade jag in i någon så att jag inte lyckas komma över kanten. Så det sög ju. Så att nu går det jättedåligt för mig, för jag tappade ganska rejält på det där. Okej, någon är redan vidare och jag är fortfarande aslångt bak, okej. Ja, jag kommer se. Ja, jag kommer åka ut, hejdå. Men kom igen nu. Men alltså... Fokus. Nu står du i mitten. Och fokuserar. Nej, kört. Men, va? Alltså, jag har aldrig varit med... Du kommer så... Oj. Såg jag fel eller grävade du precis? Ja, jag miss... Kanten. Ursäkta? Jag visste inte att man kunde göra det. Jag kommer bli utskjuten av stjärnor här, känner jag. Eller? Nej, jag bidde inte det här. Åh, det är 3 hönor på samma ställe. Alltså jag suger på Fall Guys, alltså katastrof. Varför är min spara...
Vänta, va? Okej, min skärm blev helt vit helt plötsligt. Skärmen blev bara helt vit. Jag vet inte vad som hände. Nej, men va? Alltså... Kan den här vargen flytta på sig? Jag är så jävla bajskotte. Kan jag få komma upp? Men sluta! Alltså Harry, det här är inte bra, Harry. Nej, kom igen. Kom igen! Kom igen! Kom igen! In med dig! Nej! Så... Jävla skitspel! Alltså jag flög upp 3 gånger utan att komma upp. Nu blev min skärm helt vit igen. Ja. Välkommen till Nintendo Switch, gott folk. Vit skärm, wow. Om inte du gör det så ska jag se till att försöka ordna en vinst till videon nu då. Ja. Vi kan köra så att jag spectatar bara dig så att vi tar runt dig där första rundan shitset, för att annars kommer vi aldrig komma vidare. Wow, jag klarade den där första smala delen i alla fall. Oh, okej. Okay. Så kan man också göra att någon knuffar av mig. Fan, nu är jag på den långsamma delen där. För någon knuffade av mig kanten. Nej, det där var inte bra. Nej, Harry, jag kommer åka ut. Nej, jag sitter fast i hammaren. Jag sitter... Harry! Jag gick vidare som 37. Jag åkte ut! Det är skämt, jag fastnade i hammaren och satt fast i en 10 sekunder. 37 av 37. Wow, oh my god. Fibe musik. Någon snubblade framför mig så jag blev lite delayad. Aj. Jag fick en surprise, en stor snöboll i nillet direkt när jag svängde runt kanten. Men nu är det 42 som går vidare, så nu är det lite större chans att jag går vidare. Ja. Som. Nej, du skämtar. Jag tror inte jag kommer gå vidare för det här. Jag dör 2 gånger. Men strunta i det då. Jag klarade inte heller den här gången, men om jag hade spelat på Xbox-kontrollen så hade jag gjort det. Ja, det känns ju som att det är klippt och skuret nu. Är det klippt och skuret? Ja. Har jag också vapen på den här? Har jag också vapen på den här? Alltså, du måste skämta! Alltså, jag var ju här så... Jag klarar mig i alla fall. Okej, Harry, nu vill vi se en vinst, då. Ja. Ja, man måste ju vänta här. Harry. Och vad händer där? Vänta, va? På min skärm så är det där jättekonstigt. Ja, på min skärm är... Harry, vad gör du? Yes, Harry, gå vidare. Kalla mig proffs. Vi har aldrig kommit så här långt i hela vårt liv hittills. Jag måste hjälpa dig att hålla koll på honom, så här. Akta, han kommer. Okej, nu kommer alla 3 på samma gång. 8 sekunder kvar nu, kom igen nu, Harry. Ja, det är lugnt. Mm. Det är lugnt. Nu hinner man inte dö, va? Nu kan man bara... Ni motar lite igen. Det var stor rulle, eller? Ja, det är bra. Du, när man såg så här, den här axelotten... Ja, jag gillar det så här. Harry! Ja? Det är nice. Aj! Nej, nu var det inte bra. Aj, vad... Alltså, jag får ta emot alla... Jag tar emot alla snöbollar här med öppna armar. Jag Felix, det går ganska dåligt för mig. Ja, men... Ja... Ja, men... Ja, fan. Jag testar mitten nu, kom igen. Det var nära att flyga över. Okej, okay, vi provar igen. Japp, jag kommer över hela skiten med Nintendo Switch-kontroll. Alltså, get wrecked by me. Det ska jag behöva videobevis på. Ja, vi har videobevis alltså. Det är fläkt. Jag hatar den här dingeldongen. Dingel. Den träffar mig alltid. Dingeldong, lilla Felix gick i mål. Där har vi Harry med håret. Okej, okay, nu jävlar, nu är det koncentrationen. Det är bara fokus som gäller här nu. Gamer-fokus. Kom igen. Alltså, jag tar mig aldrig upp. Åh, jag kom upp, Harry. Yes. Jag lyckades med övervägen. På Nintendo. Nej, vilken ledning jag tappade där, för jag blev utknuffad. Nej. Nu har jag bara ett försök på mig, tror jag. Jag gick vidare. Let's go! Jag gick vidare upp och ner, för jag råkade göra en bakåtvolt av någonting. Så ja.
tunna. Du kan man stå ja, inne till. Ja, men ska vi gå ifrån sen då? Va? Okej, man kan inte nudda de här som ligger på marken, då flyger man åt helvete. Ja. Jag trodde, jag hade tänkt ställa mig i... ragdollar i alla fall. Jag hade tänkt ställa mig i muttern, men... Shit, man vet, oh, uff. Jag hade tänkt ställa mig liksom i hålet, men det gick ju till och inte. Oh shit, muttern! Oh! Yxan förstörde. Nej, nu ska jag gå till finalen. Nu, alltså, jag tycker om att griffa, men, ja, men man tycker någon, inte någon om... hoppade bara rakt ut, såg du det? Man tycker inte om sig själv när man griffar. Någon divade bara rakt ut i voiden. Va? Ja. Alltså jag skojar inte, jag såg han med mina egna ögon bara hoppa rakt ut för kanten. Han var... Han kanske trodde nej, att... Nej! Aj, okej, det här är inte bra. Kanske inte visste vad det här handlade om. Åh nej, åh! Fläkten är här! Fläkten är här och det är en till som jag... I mig! Please, nej! Fläkten är här! Harry, jag fläkten i huvudet! Åh, Harry åkte ut och jag hade fläkten i ansiktet precis. Åh, nej, Harry. Nej, men du skojar, eller? Ja, men det var tur att jag gick vidare i alla fall. Oh. Ja, det var bra. Nej, den här, alltså, gud. Men vadå, men... Va? Varför har det varit så hela tiden? Det kanske den har varit. Kabel-tvn är med, eller vad vi nu kallar den. I ja. Harrys hus ska det här gå. Tänk om jag vinner nu, Harry. Ja, det hade varit något. Alltså du fram. Liksom ekar i mitt huvud. Åh, jävlar. Höger. Jag vet. Okej, fan Harry. Aj. Gud vad svårt det var att springa på den här. Nej, jag skulle göra... Och så grabba tag i kanten. Jag... Nu är det nära. Nej, det är någon som bränner där. Blöjbyte! Vänta, ska det komma en Mario-film typ? Va? Ska det? Jag tror det. Jävlar, det måste jag se. På bio. Vänta, ska jag... En Mario-film? Jävlar. Oh shit, nej, jag glömde spela. Du glöm. Jag hoppade i luften igen. Va? Hur kan... Harry, nu sprang du om mig. Ja, vänta nu här. Okej, chilla här. Och sen bara... Big fans. Alltså. Cool, ja, nu går på, ingen... nu höll jag på att säga något som var väldigt barnförbjudet. Det börjar på K. Är en kanal family friendly? Det börjar på K och slutar på K. Nej, det fungerar inte nu. Här är en guldhäxa. Ska jag griefa den? Kolla här nu. Felix, det går inte bra för mig bara så du vet. Hopp. Du är mycket längre fram än mig. Hopp. Nej, hopp. Okej, jag tror att jag kommer gå vidare, Harry. Riktiga fnasingar. Alltså, varför är det ingen som går i mål? Så man vet på ett ungefär om man kommer klara sig eller inte. Alla bara står där. Men du kommer gå vidare, Harry. Det tror jag inte. Jo, det tror jag. Mm. Okej, jag får inte fokus på sprickan. Och nu kör vi, för fan. Ja. Jag håller på att ta kort på sprickan. Men Felix, du måste klara dig så det blir dubbelt så stor som att vi tar oss till final. Mm. Här är fläktar. Shit, vad fläktar han håller på. Ja, jag är dum i huvudet. Okej, Harry. Nej, okej, det kanske är. Jag blir alltid snipad då. Varför går folk på knapparna och förstör för andra? Kan de inte bara... Alltså, jag kan inte gå förbi den där utan att bli utskjuten av stjärnor. Ja, klicka inte på knappen nu, era jävla tomtar. Snälla, släpp på mig. Varför snubblar jag också? Jag snubblar helt random. Jag fick en pelare i huvudet. Kan jag få komma härifrån utan att få massa... Kom igen nu. Ja, och nu är den här jävla flipper-grejen, alltså. Nu tar du dig på. Alltså, Harry! Då är det faktiskt riktigt dåligt att spana längst bak. Om den inte går snabbare eller snabbare så... Nej, men du skämtar med mig! Vänta, va? Oh, över hela skit. Du klarar det hela tiden, Felix. Men det är för att jag är pro. Nej, men riktigt kiss, nu då. Okej, bra. Det var en gran som räddade mig. Den här granen är min bästa vän. Du är min bror. Min bästis. Min bästis, festis. Okej, ta den lite här.
Oh, yes, vidare! Oh. Snälla! Please! Harry! Oh my! Oh, Harry! Såg du det där eller? Ja. Du såg det? Alltså på riktigt, jag slängde mig inte ens på den emellan dem. Men jag bara flög. Men du kanske dök i rättan tid så du så här fick en... Såg du han? Nu fick jag vet inte om han kvalade eller? Han flög typ över målet. Åh jävla, jag fick en achievement, veteranstatus, okej. Okay. Nej, någon knuffade in mig! Alltså, kan folk bara slåta mig bara, snälla? Alltså, jag hade gått vidare om inte den där nissen hade knuffat in mig i en hammare! Alltså, du måste skoja, Harry! Alltså, det här är så fruktansvärt! Men nu spratt smurfen, alltså. Du är min bror. Ja, det finns två kanonkulor där. Där är en med hjälm, det är nog här, Harry. Harry! Shit. Vadå? Han med hjälmen, han är en riktig jävla noob alltså. Man har ju... Nej! Men Harry! Jag får den ingenstans då. Nej, nu är min sån där grej borta ju. Oh! Han flög! Okej, det är du en till, det är du nooben. Det är jag och hjälmsnubben. Kom igen du, döda han. Ut med dig nu på riktigt. Jag hatar folk som har hjälm. Döda han, Harry! Jag vill vända sig om och... Han tror inte jag inte skulle förstå vad han höll på att göra, eller? Den här mittenringen... Vad försöker du med? Harry, du får inga kanonkulor. Nu, ta den. Men, släpp nu. Han kan ju inte vara bra, va? Eller hur? Nej. Det finns inte en möjlighet att han är bra. Du måste snälla... Nu, Harry, nu har du det. Okej, han kastar ut åt skröders. Vad du sa då att mittenringen kunde trilla ner? Kan det stämma? Ja, kolla nu. Nu är det bara mittenringen kvar. Åh oh, nej! Nej, Harry förlorar mot någon. Okej, Harry, vad har vi lärt oss av det här nu då? Ja, spela aldrig på Nintendo Switch och gripa alltid de som har cykelhjälm. Det är dålig kvalitet. Alla liksom animationer är bara lagg som satan. Men i alla fall, så att nu har vi i alla fall provat Nintendo Switch på Fall Guys. Så att ha det så här bra och hej då.